All right. Ljud. Ljudet är på. Eftersom det här är så att säga de första, det första tillfället när vi har den här bibelskolan, det är därför jag lägger den här grunden. Och du vet att Paulus själv säger, ingen annan grund har blivit lagd än den som redan är lagd, Jesus Kristus. Jag pekar på korset, därför att korset är i centrum av hela evangelieförkunnelsen. Det var på korset som han vann seger. <hör> Hallå? Det var på korset han vann seger. Och därför är det i centrum. Men han säger då, som jag redan har sagt, mina ord är andoliv. Mina ord ska aldrig förgås. Och eftersom Guds ord är det som vi ska leva av dagligen så måste vi förstå att när Paulus då säger att ingen annan grund är lagd än den som redan är lagd... Men var och en må se till hur han eller hon bygger på den grunden, bygger det, det är skrivet i presens, alltså nutid. Så, så när du läser imorgon är det imorgon, är det nu? Då? Läser du det idag, just nu, så är det nu. Du ska se till nu, hur du bygger. Imorgon är imorgon, men när du läser, var och en måste se till hur han eller hon bygger. Då är det nu imorgon, då är det presens då. Hallå? Det kommer aldrig att vara futurum eller imperfektum. Det kommer alltid vara presens. Nu, nu. Nu. Varför heter annars Gud jag är? Om han inte är presens. Närvarande. Nu. För när Moses skulle säga jag är har sänt mig så är ju det flera dagar bort i tiden. Och när han då säger det så är Gud närvarande där och då. Jag är. Amen. Så, <laughs> därför är det viktigt hur vi bygger nu. Därför bygger jag upp dig nu. Byggningsmännen, de förkastade hörnstenen. Men därför har de också stött sig emot honom. Därför blev han en klippa till fall och inte till någonting att bygga på. Varför då? Därför att de lydde inte ordet, säger Petrus. Jag citerar fritt nu från Petrus. De lydde inte ordet, därför stötte de sig mot honom som är hörnstenen. Och därför blev hörnstenen inte en hörnsten, utan en klippa till fall. Det är därför många kristna ibland faller, därför att de lyder inte ordet. Och lyssna, vi har alldeles för kort tidsperspektiv för att vara riktiga domare. Nej, men det går ju så bra för han, det går ju så bra för hon. Du, du vet, du har, du har inte koll alls på perspektivet av deras liv. Hallå? Så därför måste vi hålla oss till det här profetiska ordet, Bibeln. Att förbli i Ordet är en förutsättning för sant lärjungaskap. Att förbli i Ordet är förutsättningen för sant. Lärjungaskap. Amen. Låt oss gå till femte Mosebok 30. Får du ut någonting av det här? Alltså, det är som jag pratade med en gentleman alldeles nyss. Det har jag har ju hört det förut. Och det har jag också. Men är det inte så att du och jag behöver bli påminna om det? Ja. För att, lyssna. Det finns, det, alltså det är samma tro på ett sätt, men ändå är det åtskilt. Därför att vi har en grundtro på Jesus Kristus, den bär vi med oss hela tiden. Men sen är tron en färskvara. Tron är en färskvara. Det är ungefär som uppenbarelsen om Israel. Helt plötsligt så bara slirar den iväg, och så är inte Israel viktig längre. Det är därför en församling måste, måste hela tiden eh, undervisa om Israel med jämna mellanrum. Israels plats, betydelse, och så, vidare och så vidare. Att frälsningen kommer från judarna. Jätteviktigt Jätteviktigt att stå upp för Israel, jätteviktigt att stå upp för, för det judiska folkets rätt att existera i sitt eget hemland, Och så vidare. Eh, jätteviktigt. Eh. Om deras, om deras avfall ledde till vår välsignelse, hur mycket ska du inte deras upptagande, bli för hela världen, nämligen liv ifrån de döda? Jag menar, det finns sådana löften kopplade till det. Och med det som exempel så, så ser vi att det, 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 det är olika saker, som vi på något sätt vi håller med om, det, men det är inte levande. När vi hör det så säger vi ja, amen. Men det, det är inte levande. Förstår du vad jag menar? Vissa grejer är väldigt levande. Och för en är det en sak, för en annan är det en annan sak. Det är bara Jesus som har hela helheten. Men Gud vill, att vi på område efter område, sår, så att vi ska kunna få en skörd, på område efter område. Och, och det är klart, då kräver ju det tid, det kräver ju resurser, det kräver kraft från vår sida. Det kräver prioriteringar. Och då kanske det är någonting som jag måste plocka bort, för att få rum med bibelstudiet. Så är det bara. Hallå? Yes, jag vet att jag har rätt. Femte <här> Mosebok, kapitel 30, <här> vers 11. För det bud som jag idag ger dig är inte för svårt för dig. <laughs> Hallå? Det bud jag ger dig idag är inte för svårt för dig. Och det är inte långt borta heller. Det är inte i himlen. <laughs> så att du behöver säga, vem vill för oss stiga upp till himlen och hämta det åt oss och låt oss höra det så att vi kan följa det. Gud skickar ju en bok. Det är inte intressant? Alltså, åh oh Gud. Ja, men du har en bok. Du har en bok. Han sänder en bok! Du behöver inte åka upp till himlen. Ordet är inte heller på andra sidan havet. Ja, men du vet, Det är en konferens, där. Nej, vad säger han då? Vem vill för oss fara över andra sidan havet och hämta åt oss och låt oss höra det så att vi kan följa det? Nej, ordet är dig mycket nära i din mun och i ditt hjärta så att du kan följa det. Se, jag lägger idag framför dig livet och vad gott är, döden och vad ont är då jag idag befaller dig att älska Herren din Gud. Vandra på hans vägar, håll hans bud, stadgar och rådslut, för att du må leva, föröka dig, för att Herren din Gud må välsigna dig, i det land dit du nu kommer, för att ta det i besittning. Det var en norsk försyndare. Han, han drev och skrev en bok som hette Himlen på Forskud. Vilket betyder 'himlen i förskott'. Min dotter bor i Norge, så måste jag lära mig norska. Himlen på förskott. Har inte du och jag fått himlen på förskott? Eller? Ja, Har inte du och jag fått ordet? Ja. Och om du då är i mitt hjärta, då, då har jag väldigt nära till ordet. Det är dig mycket nära, i ditt hjärta och i din... Tänk att det ska vara så svårt att säga Guds ord högt hemma, när ingen hör på mig. När gjorde du det sist? Ja, du ser. Alltså det här, det här är viktigt min vän. Vet du vem som hör dig när du tar Guds ord i din mun? Djävulen kanske inte hör dig, han kanske är i Sydamerika och håller på med en fuffens. Han kan bara vara på en plats åt gången, okej? Okay? Hela ande kan vara över hela jorden samtidigt. Hela jorden samtidigt. Hela jorden samtidigt. Hela jorden samtidigt. Tron kommer av hörandet. Hela jorden samtidigt. Det spelar ingen roll var du är. Så hör Gud dig när du tar hans ord i din mun. Guds ögon överfar hela jorden för att han med sin kraft må bistå dem som av ett hängivet hjärta söker honom. Andra krönikeboken 16.9. Hallå? Hallå? Lyssna, Guds ögon är aktiva! Guds öron är aktiva! Salomo, han ber. Herre, jag har nu byggt denna byggnad, detta tempel åt ditt namn. För inte ens himlarnas himmel kan rymma dig. Vad är då den här lilla byggnaden? Men jag har byggt den åt ditt namn, för att ditt namn ska vara där. Och då uppenbarar sig Gud för honom på natten i en dröm och så säger han, mina ögon ska nu för evigt vara på den här byggnaden. Mina öron vända till vad som hörs och bes i på den här platsen. För mitt hjärta ska vara där i. För det är byggt åt mitt namn. Och när vi ber i namnet Jesus, så hör Gud vad du ber i det där templet. Därför att han har fäst sitt namn på dig. Ja, det var ett glatt budskap. Alltså det här, här ska man upp. Ska vi stå upp? Stå upp, bara dansa lite. Säg halleluja, halleluja. Halleluja, han har fäst namnet på mig. Jag är ett Guds tempel. Ja, men det, är, det är skönt att bara göra bort sig lite inför andra. Man, man tappar all prestige och man blir fri. Hallå, man blir fri! Namnet Jesus är på mig. Herren hör mig när jag ber. Hans ögon är vända till mig. Hans hjärta är mitt hjärta. Alltså jag säger så här då, det är svårt att inte få bönens svar. Varsågod och sitt. Halleluja. Glory. Det finns en härlig scen. Är det någon som har sett den här norska serien, om, om den svenska drottningen som blev gemål till norska kungen? Och hur hon for över Atlanten, flydde tyskarna under nazisternas invasion av Norge. Hon tog hjälp av Eleanor Roosevelt. Hon skulle hålla tal, hon var så nervös. Varenda gång hon skulle hålla tal så höll hon på att svimma. Hon fick panikångest. Och då, då säger Eleonor Roosevelt, okej okay, jag hjälper dig. Nu, nu ska vi göra så här. Och så sparkar hon av sig högklackat och börjar dansa och röra sig. Och tjoa och heja. Och, och där stod drottningen som en pinne och tittade på Eleanor Roosevelt. Vad, vad, vad gör jag? Men, Och då säger han, bara, släpp loss nu. Släpp loss. Du måste bli fri från dig själv. Tänk hur många gånger, du vet det här är jättebra inför att man ska vittna. Man måste göra bort sig. Gör bort dig. De talar redan om dig. Nej men förstå, du måste bli, du måste bli fri. Och då måste du vara fri också att kunna glädja dig åt de här sanningarna i Bibeln som faktiskt kommer att hjälpa dig. Som till exempel att ordet är dig nära i ditt hjärta och i din mun. Och om du då i din ensamhet talar ut det inför Fadern, inför tronen. Hallå, du, du är ju liksom, det är så här tunt mellan dig och himlen. Du, du är ju du är bara en tanke borta från tronen. Du, alltså, du, hallå, hör du mig? Jag predikar bättre än vad du gensvarar. I tell you. Jag har redan druckit en liter vatten tror jag. Men, men alltså, åh oh, vad viktigt det här är. Vet du vad som händer när du talar ut Guds ord? Du är bra nyfiken nu va? Om tron kommer av att du hör Kristi ord, om tron kommer så, då hör du när jag citerar Bibeln just nu, eller hur? Då, då kommer tro i ditt hjärta. Men, jag ska, har du någon gång lyssnat på dig själv i någon inspelning? Och tänkte, jag kommer aldrig mer att öppna munnen. För jag låter så konstigt, så där låter inte jag. Och alla andra säger, men det är ju du. Du låter ju så där. Nej men fy, låter jag sådär? Vet du varför du låter så annorlunda? När du hör dig själv utifrån enbart. Det är därför att du hör dig själv på två sätt. Du hör dig själv inifrån örat och utifrån örat. När du pratar. Men när du enbart hör dig från en högtalare, hör du dig bara utifrån. Därför låter det annorlunda. Hallå, hänger du med nu? Det här är bara fysiskt. Men grejen är den att när du talar ut Guds ord själv, så hör du Guds ord dubbelt så mycket. Om tron kommer av att du hör. Vad har vi börjat med idag? Hör, o Israel, Herren din Gud är en. Den är min älskade son, i honom har jag funnit behag. Lyssna till honom. Hur ska jag kunna lyssna till honom? Jo, när jag läser Guds ord och talar ut det högt, lyssnar jag till hans ord. Hallå? Om någon annan säger Guds ord så får du tro i ditt hjärta för du hör Kristi ord. Tron kommer av hörandet och hörandet av predikan av, av Kristi ord, eller hur? Men om du säger Kristi ord själv så hör du dubbelt så mycket. Du hör dig själv inifrån och utifrån när du talar högt och inte mumlar. Gå på en hockeymatch och sitta och mumla. Då undrar de vad, vad håller du på med? De gjorde ju mål nu. Kristna har varit så timida så länge, för länge. Jag menar inte att vi ska gå ut och demonstrera och skrika och gapa. Jag menar bara, kan vi inte bli lite glada då? Kan vi inte tala ut Guds ord som om vi tror på det istället för att med mummel i Vad sa du? Vad sa du? Vad sa du? Genom Jesus är hela... Vad sa du? Ja, genom Jesus sår hela... Det är därför att vi, vi är sjuka. Om vi är sjuka, då är vi sjuka, eller hur? Hallå? Vi ska inte förneka. Är jag förkyld, är jag förkyld, eller hur? Jag ljuger, jag, jag, är, jag är förkyld, men genom Jesus sår är jag helad. Jag är sjuk just nu, ja. Men det finns ett himmelskt men. Vad sa du? Ja, eller hur? Och den är redan skriven. En himmelsk rapport som är redan skriven. Amen. Om ni förblir i mig, mina ord förblir i er, så be om vad ni vill och ni ska få det. När läste du det sist? Va? Vilket löfte! Va? Om ni förblir i mig och mina ord förblir i er, så be om vad ni vill och ni ska få det. Alltså underförstått, om du ber i enlighet med ordet. Välj vad du vill ur ordet. Så ska ni få det, han säger det. Ska ni få det? Och lyssna, om du har en relation med Jesus, nu låtsas vi att Håkan här är Gud. Han är ju lite sådär gudfruktig och ja. fylld med en helig ande och så vidare. Men man vi låtsas att han är Gud nu, och så, och så ska jag komma till Gud. Då kan ju inte jag, <håll> <håll> Kör... Håkan, Alltså, ungefär som att jag har en relation med Håkan, men plötsligt när jag kommer in för honom så gör jag om mig själv. Visst blir det konstigt? Varför kan jag inte prata med Håkan som jag brukar prata med Håkan? Helt plötsligt, bara för att jag vill få någonting från Håkan, tror jag att jag måste göra om mig. Och det är klart att han undrar då, vad håller han på med? Och då tänker jag så här, hur många gånger tänker Gud upp i himlen, vad håller de på med just nu? Det här var väldigt märkligt. Och ena stunden så är de jättetrevliga och mysiga och jag gillar dem. Sen kommer de inför mig och då är de helt annorlunda. Ungefär som att jag ska tycka om dem bättre nu. När de har gjort om sig. Och när de talar så här. Alltså. För, hallå? Om mitt ord förblir i er, så be om vad ni vill, och ni ska få det. Min fru fick tag på trosundervisningen. Och så tänkte hon, alltså jag måste ha en bil för att åka Dels i kyrkan och hjälpa till, och dels annars. Nu, herre, nu har jag sett här... Om ni förblir i mig, min be om vad ni vill. Ja, men jag behöver en bil, Herre. Golf, det är jättetrevligt. Jag vill ha en röd golf, Herre. I Jesu namn, amen. Inte lång tid därefter så berättar de för några andra kristna om just det här. Låta ordet förbli, be om vad ni vill. Och jag bettar bett om en röd golf. Så där kan du inte hålla på och be. Nej. Så. Men det är lite för sent. Jag har redan fått den. Vad, vad vill du? Ja, men beskriv det. Amen. <laughs> Okej, okay, nu går vi in för landning. Nu ska vi bli allvarliga. Nu har vi lagt en bra grund, eller hur? För fortsättningen av bibelskolan. <laughs> Därför att nästa gång så, så <laughs> fortsätter vi om och, och undervisar utifrån Guds ord. Och Vi kommer att rö röra oss eh, på lite olika, <skratt> <skratt> olika andra områden. Sånt som vi har nytta av. Okej? Okay? Sånt som vi har nytta av. Inte liksom vad tredje trumpeten i Uppenbarelseboken egentligen betyder. Eller om tapparna och stavarna i Mose tabernakel. Även om det finns en undervisning om det som är relevant. Men det är inte det vi kanske behöver nu, eller hur? Vi behöver sånt som fungerar i våra vardagliga liv. Okej? Okay. Så det ska vi fortsätta med nästa gång. Men nu, nu, nu vill jag ge en varning. Och det här, det jag nu kommer att säga, det kommer att stämma dig och mig till Guds fruktan. Och Guds fruktan är inte, kan du repetera efter mig, är inte att vara rädd för Gud. Guds fruktan är inte att vara rädd för Gud, utan Guds fruktan är en djup, djup respekt. för Gud. Jag, menar, jag har respekt för Håkan, för Bengt, för, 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 för alla möjliga underbara människor som finns. Lennart och så vidare. Jag menar, och för dig också, som jag inte känner namnet på än. Men i alla fall. Varför? Därför att jag känner dem, har med dem, pratat med dem. Också, alltså, förstår du? En relation. Och en relation växer med tiden. Och ju mer man lär känna en människa, och då också att de visar upp ett djup för mig, det vill säga svårigheter de har gått igenom, lidanden de har varit igenom, eh, tråkiga saker, eh, och att man också får se en svag sida, men... Eh, det gör att man tycker om personen ännu mer. Därför att det är så här, självrättfärdigheten säger, att det jag klarar av, då kan jag bli hård mot dig som inte klarar av det. Men om jag är svag och kan identifiera mig, jaha, ja, du kämpar också. Där har jag väldigt mycket liksom förståelse och, och nåd att ge, eller hur? Det, det är där man är stark som man också kan bli egenrättfärdig. Och Det är därför det är så viktigt att, att se en annan människa i deras belägenhet och få medömkan. Amen. Och Det är då man också får respekt för den människan. Och Därför vill man inte göra den människan något illa. Illa vill man bara göra människor som man inte känner. Hallå? Fördomar har man bara om människor man inte känner. Fördomar har man om någonting man tror sig veta, men man vet egentligen inte. Man har bara en åsikt, eller ett tyckande. Ju mer du lär känna Gud, desto mer växer respekten. Till exempel, om vi tar bara ett exempel. Paulus säger så här, lagen kom in. Han talar om detta i Romarbrevet. Lagen kom in, för han, han, han visar ju på, Lag och nåd, eller hur? Lagen ger en diagnos, nåden är botemedlet. Amen. Utan lagen vet jag inte om vad som är rätt och fel. Och då har jag inget behov av en frälsare heller. Men när lagen kommer in, så är det för att göra fallet större. Titta här nu. Det var ju inte ett särskilt långt fall. Precis det här ser vi på synden ja men det var inte så farligt. Det kan jag göra en gång till. Det händer ju inte så mycket. Ja, da, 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 da. Och så säger Gud, hur länge ska du halta på båda sidor om altaret? Hur länge ska du hålla på så här? Ja, men det går ju jättebra. Jag ser ju jättemånga som går här nere, de klarar sig hur bra som helst. Ja, men det är för att vi har så kort perspektiv. Och så lever vi så här. Jag skulle önska att du var antingen kall eller varm. Men nu är du ljum. Lite världen, lite kristendom, lite världen, lite kyrka på söndag lite världen, lite lovsång, lite världen och lite dittan och dattan. Så... Guds fruktan är inte vara rädd, Gud, utan ha en djup respekt för honom. Jag kommer så väl ihåg min fru. Hon, hon vill ofta göra om mig. Det är inget nytt för någon gift man. Nej. Och ibland har hon rätt, och ibland tycker jag att hon har fel. Och Oftast får hon som hon vill. Men ibland är det ju faktiskt så att jag liksom... Ja men hallå. Och så kommer jag på då att jag faktiskt älskar henne. Ja, men jag, jag gör väl som hon säger, jag älskar henne. Sen kan jag använda det då, med lagens hjälp. Ja, men du, förra gången <laughs> vill jag göra om henne. Men förstår du vad jag menar? Många gånger anpassar vi oss till den man älskar just därför att man älskar. Det vill säga att en respekt. Jag, menar, jag skulle inte vilja göra Håkan något illa. Varför då? För jag tycker om honom. Så enkelt var ju det. Hallå? Och om han säger något, vilket jag då respekterar eftersom han är en gudsman, han har gått med Gud längre än vad jag har gjort och så vidare. Ja, men då, klart, då lyssnar jag på honom, därför att det finns en respekt. Och då säger Gud så här i Bibeln, om ni nu kallar mig fader, var är då den respekt jag förtjänar? Ni respekterar era fäder, men mig respekterar ni inte. Var är då den respekt? Alltså, Gudsfruktan är nyttig. Paulus talar om Guds fruktan. Han säger så här, den lära som hör till Guds fruktan. Han säger bland annat i brevet till Timoteus Guds fruktans Gudsfruktans hemlighet. Det är Jesus Kristus i, i, i fyra korta meningar. Jag tror att det är den första trosbekännelsen. En del teologer säger att det är den första kristna hymnen, där det, där det står Eh, eh, han sänd till världen, sedd av änglarna, trodde i världen, upptagen i härligheten. och så vidare Jag kan den inte, men, men den står där. Den, den är som en trosbekännelse, om man tittar på den, liksom vad den innehåller. Och då är det alltså, Guds, fruktans hemlighet ligger alltså i vad Jesus Kristus har gjort på korset. Guds fruktans hemlighet ligger i att han blev uppstånden på den tredje dagen. Guds fruktans hemlighet är att han for upp till himlen igen. Guds fruktans hemlighet är att han är predikad i världen. Att han är trodd i världen. Det är Guds fruktans hemlighet. Allting handlar om vad som hände på korset. Det är Guds fruktans hemlighet. Och lyssna, om jag tittar tillräckligt länge på att han hängde där, att han dog för mig, att han blev misshandlad för min skull. Att han utstod ångest, lidande etc., etc. Det var våra sjukdomar han bar upp på korset. Nepsten var lagd på honom för att vi skulle få frid i våra sinnen. Det var våra missgärningar han bar dit upp. Och han dog med dem. När han uppstod ifrån de döda hade han inget av det med sig upp. För han var rättfärdig jord i anden. Han var rättfärdig jord, förklarad rättfärdig vid uppståndelsen ifrån de döda. Amen. Där i ligger Guds fruktans hemlighet, så lyssna. Gudsfruktan blir djupare när jag tittar på Jesus på korset. Då är det inte längre fråga om söndagsfika. Då är det inte längre fråga om, om färgen på mattan, gardinerna eller annat vi behöver bestämma om i kyrkan. Hallå? Guds fruktan har sin upprinnelse, sin begynnelse, sitt upphov i Jesus Kristus på korset. Där ligger Gudsfruktan. Och det stämmer mig till att bli tacksam. Det stämmer mig till att, till att uppskatta så oerhört vad han gjorde för dig och mig. Och Det finns en sanning som på ett sätt inte den står inte i Bibeln. Men underförstått så är det faktiskt så, att om det hade bara varit du kvar av hela mänskligheten, en enda människa, och du var på väg till helvetet. Så hade Jesus fortfarande varit villig att dö för dig. Paulus uppfattar detta när man läser Galaterbrevet, för han säger så här. Jesus Kristus dog för mig personligen. Mig. Uppstod för mig personligen. Och när man förstår det, då får gudsfruktan sitt, sitt, sitt eh, rätta liksom, sin rätta hemvist i mitt hjärta. Och det är det som gör då att jag ser Guds godhet. Jag, tittar jag på korset ser jag Guds godhet. Hallå? Jag ser Guds godhet när jag ser på korset. Amen. Och när jag ser Guds godhet, vad leder det till? Vi kan gå till Romarbrevet 2. Romarbrevet kapitel 2. <hör> Vers 4, Romarbrevet 2, vers 4. Eller föraktar du hans stora godhet, mildhet och tålamod och förstår inte att det är hans godhet som för dig till omvändelse? Hans godhet för dig till omvändelse. Men lyssna. Det går inte att komma förbi Guds godhet om du inte ser korset. Hallå? Are you här? Det går inte att se Guds godhet om du inte ser korset. Där är Guds godhet, honom på korset personifierad. Själva akten från Gud är så att säga, så, så alltså, betydelsefull. Där ser vi hur långt Gud gick i sin kärlek att rädda dig och mig. Och vi ser också djävulens totala ondska, hur långt han var villig att gå för att få bort Jesus. Vi ser också människorna nedanför som skrek alldeles nyss, korsfäst, korsfäst, korsfäst. Guds nåd har aldrig uppenbarat så Makalöst! Som när Jesus, som är oskyldig, döms som en förbrytare och Barabbas, som är skyldig, blir frikänd. Guds nåd har aldrig blivit så uppenbar. Det är Guds nåd. För det finns en Barabbas i oss alla. Och utan förskyllan kan vi bli frikända, fast vi inte förtjänar det. Där, på korset, ser vi Guds godhet. Det är det som leder oss till omvändelse, och i, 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 i mina ögon, det är det som leder oss till Guds fruktan. Amen. Så det jag delar nu, de här sista minuterna, det är en varning. Lukas 9.26. Lukas 9.26. Jesus säger så här, den som skäms för mig och mina ord, honom ska människosonen skämmas för när han kommer i sin och sin faders och de heliga änglarnas härlighet. Den som skäms för mig och mina ord. Skäms du för hans ord? Paulus säger, jag skäms inte för evangelium, men det är en gudskraftig frälsning. Ja, det är jag. finns ju annat som jobbigt. Ja, det är klart. Det stöter på patrull i vårt kött. Det är därför vi tycker det är jobbigt. Och sen när världen, hela världen ropar korsfäst, korsfäst, då vill inte du vara där. Då vill du, som Petrus kanske, förneka. Förstår du att du, du måste redan nu ta ett beslut? Ta de här kontroversiella frågorna som är så heta just nu. Hbtq-frågor, abort, äktenskap, könsneutrala pronomen. Hallå? Vågar du stå upp för det som är sant, rätt och riktigt? Du måste fatta ett beslut idag, inte när du ställs inför det. För då kanske du förnekar. Förstår du vad jag menar? Det går inte som Petrus säger, jag vill och dö för dig, jag vill gå i fängelse för dig. Så sa alla de andra också. Och Jesus sa se, Satan har bett att få utskifta det. som vet det. Han fick det. Han fick det. Petrus visste inte om den här stoltheten, det här mörkret. Men det blev, det blev uppenbart när han gjorde det, när han förnekade Jesus. Sen blev han upprättad. Halleluja! Men du, du förstår, vi måste sätta in oss själva och fatta ett beslut av att stå upp för det som är sant och rätt. och riktigt så att folk kanske ropar korsfäst, korsfäst, korsfäst mot dig. Johannes 12, Johannes 12, vers 46. <hör> Ursäkta mig. Jag är ljuset som har kommit till världen. För att ingen som tror på mig ska bli kvar i mörkret. Om någon hör mina ord och inte håller dem, så dömer inte jag honom. Ty jag har inte kommer för att döma världen, utan för att frälsa världen. Den som förkastar mig och inte tar emot mina ord, han har en domare över sig. Det ord som jag har talat ska döma honom på den yttersta dagen. Ingen av oss kommer undan. Ingen av oss kommer... Nu är det inte så att vi kommer att stå inför Guds domstol. Hallå? Jag gör det klart bara så att du blir lugnad. Du och jag kommer inte att stå inför Guds domstol. Vi kommer att stå inför Kristi domstol. Han är full av nåd och sanning. Vi är redan frälsta, men vi kommer att stå inför honom. Okej? Okay? Vi kommer att avlägga räkenskap. Och det är därför det är så härligt med Jesu blod nu, för nu talar Jesu blod om förlåtelse. Allt du bekänner som synd är borta. Halleluja! Visst är det härligt? Amen. Ordspråksboken 13, på, på samma tema. Ordspråksboken 13. Det finns så mycket visdom i, i de här kapitlen. Helt, helt fantastiskt. Och det här är en, en, en vers som är lätt att komma ihåg. Därför att det är Ordspråksboken 13.13. 13. Då står det så här. Den som föraktar ordet hemfaller åt dess dom. Kan du se att Jesus talar i överensstämmelse med Gamla testamentet? Kan du se det? Den som fruktar budet får belöning. Amen. Vi kan ta ett annat också. Ordsbruksboken kapitel 16. Vers 20. Den som ger akt på ordet finner det goda. Lycklig är den som förtröstar på Herren. Att förtrösta tar alltid tid. Amen. Tro är förtröstan. Tro är tillit. Tillit och förtröstan sker alltid över tid. Amen. Gud verkar alltid över tid. Amen. För det är så vi upplever det. Amen. Amen. Okej, okay. nog om det. Johannes 17, nu ska vi se vad Jesus ber för oss. Johannes 17, hela det kapitlet är alltså Jesu överste prästliga bön. För dig och mig. Johannes 17, och vi läser inte hela hans bön där, utan vi börjar att läsa i vers 6. Då säger Jesus så här. Jag har uppenbarat ditt namn. Vems namn? Faderns namn. Han har dels uppenbarat att Guds namn är fader, pappa. Vilket ger dig och mig en trygghet. Han har också uppenbarat alla de gammaltestamentliga namnen som är förbundsnamnen på Hiahoué. Till exempel, Jahve försörjaren. Han försåg Abraham med en vädur. Jahve Nissi, vårt segerbaner. Jahve tsidkenu, Herren vår rättfärdighet. Jehova Roffa, Herren vår läkare. Och så, vidare och så vidare. Alla förbundsnamnen i Gamla testamentet uppenbarade Jesus i sin tjänst. Amen. Så jag har uppenbarat ditt namn, och främst är namnet Fader där. Kommer du ihåg vad Jesus säger till den första evangelisten, som var en kvinna? Gå och säg till bröderna att jag går till min Gud och er Gud, till min far och er far. Fader, det är det namnet han har uppenbarat. Okay? Jag har ditt namn för de människor som du har tagit ut ur världen och gett mig. Lyssna. Du är en gåva från Gud till Jesus. Oh. Hallå, sträck på dig. Du är en gåva från Gud till Jesus. Tror du Jesus tittar på dig som en ful vas som ingen vill ha? Nej. Om han är villig att dö för dig är du det vackraste som finns. Och Det där har en del väldigt svårt med att få in. Därför att Man tycker inte om sig själv, man föraktar sig själv. Man har dålig självkänsla, dåligt självförtroende. Och så. Tycker man inte att man är värd någonting. Och vet du vad? Istället för att lyssna på dig själv, så borde du lyssna på Jesus. Därför han kommer att säga, men du är vackrast i hela världen. Du är finast, du är bäst. Alltså, jag, gillar, jag, alltså jag dog för dig, fattar du? Mm, så säger du väl till alla? Det är klart att han säger det till alla. Han har ju dött för alla. Men han gjorde det personligt för dig. Så du måste uppskatta hans ord. De människor som du har tagit ut i världen och gett mig, de var dina. Och du gav dem åt mig. Och kolla sista meningen. Och de har hållit fast vid ditt ord. Kan du se kopplingen mellan Guds kärlek till dig och ditt gensvar tillbaka? Amen. Det är helt fantastiskt. Okej. Okay. Så Jesus, han ber för oss. För kolla här nu vers 8. Ty det ord som du har gett mig, har jag gett dem? Okej. Okay. En enkel penna. Och så ger jag den till Bengt. Vad säger han då oftast? Om man är väluppfostrad säger man tack, eller hur? Okay. Nu gav jag pennan utan villkor, eller hur? Eller? Okay. Vem ser pennan nu? Bengt. Juridiskt sett är det han som äger den, rätt kan göra vad han vill med den. Om han nu kastar bort den, och, ja ja, då är det upp till honom. Men genom att göra så respekterar han inte mig, eller hur? Eller hur? Nej. Visst är det en skön att skriva med? Kan få tillbaka den? Det var bara en åskåd. Okej, Nej, men vi glömde. Förstår du nu? Vad, vad säger Gud? Jag gav dem ditt ord. Och de tog emot det. Är det någonting som du måste ta emot? Även de jobbiga bibelställena måste du ta emot. Du, måste, du, kan, du kan inte välja. Det är, det är ett paket. Tar du det ena måste du ta det andra. Du får ta hela paketet. Det är bara det att köttet tycker inte om vissa delar. Köttet tycker om vissa delar jättemycket. Men din ande älskar allt. Amen. Men du måste ta emot det. Okej. Okay. Det ord som du har gett mig har jag gett dem, och de har tagit emot dem. Och har verkligen förstått att jag har utgått från dig, och de tror att du har sänt mig. Och alla de som tog emot honom gav han makt att bli Guds barn, eller hur? Jakob 1, jag tror det är vers 21, säger han. Ta med sagt mod emot det ord som är planterat i er. Han andades på dem och sa, ta emot den helige Ande. Det finns vissa saker vi måste ta emot. Amen. Vi måste ta emot ordet. På samma sätt som vi har tagit emot Jesus, måste vi ta emot ordet. Amen. Och på grund av det här, vi avslutar med det det här. här På grund av det här så är det en strid i ditt och mitt liv. Det är en strid i ditt och mitt liv. Vers 14, samma kapitel. Johannes, Johannes 17, vers 14. Här återigen säger Jesus, jag har gett dem ditt ord och världen har hatat dem. Jag har gett dem ditt ord och världen har hatat dem, eftersom de inte är av världen liksom inte heller jag är av världen. Så det blir en strid när du tar emot det här. Men det är därför också som han avslutar 16 kapitlet i Johannes, i vers 33, och säger så här. Detta har jag talat till er för att ni ska ha frid i mig. I världen får ni lida, men var vi gott mod, jag har övervunnit världen. Titta här nu. Han ställer ditt misslyckande i kontrast till hans seger på korset. Är, är korsets seger definitiv? Ja, då spelar det ingen roll att du får lida i världen, för Jesus har övervunnit den. Världen kan döda dig, men den kan inte hindra dig från att komma till himlen. Så vem står med lång näsa? Ja, inte är det du. Inte är det du. Låt oss stå upp, så ska vi be tillsammans. Halleluja. <laughs> Fader i himlen, vi tackar dig och prisar dig för ditt ord. Ditt ord är verkligen en slägga som krossar klippor. Det är en eld som förtär. Herre, ditt ord är evigt. Ditt ord är skarpare än ett tvegatsvärd. Ditt ord innehåller kraft och styrka. Ditt ord är som inget annat ord på denna jord. Ditt ord är du själv. Det går inte att skilja dig från ordet. Och därför, Herre, så bestämmer vi oss den här kvällen för att låta ditt ord vara både norm och rättesnöre, vägledning. Precis som salmen säger, ditt ord är mina fötters lykta, ett ljus på min stig. Det vill säga, vi ser inte särskilt långt, men vi ser tillräckligt för att kunna gå på vägen. Och Även om vi inte ser så långt, så kan vi förtrösta och lita på att du leder oss på rätta vägar för ditt namns skull. Och du gör det genom Ordet. Vi låter Ordet förvandla våra sinnen och därmed förvandla oss själva, så att vi kan pröva vad som är Guds vilja Gott, välbehagligt och fullkomligt. Vi tackar dig, Herre, för att Guds ord är nyttigt till undervisning, till fostran, till korrigering, så att vi blir välskickade, färdiga till allt gott verk. I Jesu namn. Amen. Amen. Gud välsigne dig. Tack ska ni ha. Då syns vi lördag 9 oktober då igen, eller hur? Och om du kommer imorgon så syns vi allra helst. Amen. Gud välsigne dig. Nu är det fika och frågestund.